Jag känner att Book of Fallen kommer leverera idag. Jag ska gå in förberedd med efter den fallna boken. Det finns inget bättre än att gå in och spela The Fallen Book. Okej. Okay. Tusen tack för en underbar follow. Är det någonting som jag verkligen uppskattar så är det när folk följer det som jag älskar att göra. Na, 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 na. Tjena på dig Ninja Elin. Du är först in. Välkommen tillbaka till Sveriges absolut skönaste stream. Tjena på dig. Kolla PMMY. Bra med pojken. Tusen tack för en underbar subscribe. Välkommen in i en kvällstream här. Nu ska vi nämna. Jag kommer släppa video på... Tjena på dig Luca, inte citron. Jag kommer släppa video på YouTube ikväll med. Raska får sin känga en omgång. Sen lite annat shit också. Alltså, någon jävel måste göra det med. Varför jag satt häktad? Varför Joakim Lundell ringde polisen och hittade på mig att jag har gjort massor av grejer. Tusen tack för following. Tjena King, hur mår du? Jo, jag mår bra. Jag var live förut, spelade lite CS. Nästan 3 timmar ihop med min lillebrorsa, Yashiboy. Det gick jävligt bra faktiskt. Nej, det gick fan inte så jävla bra. Tjena på Stitch! Tjobre, tjona! Tjena playeret, välkommen! Vad är det för jävla råmusik? Det var ju någon sån här Dubai-låt var det som kom upp. Ska du ge mig? Kolla här! Linnea ska mata mig direkt! Nu fick man några sån här sura grejer äntligen. Ja, vi är tillbaka och spelar lite casino. Tjena på dig Dario, du är kung! Vi tar inget privat längre. Det är ingen som vågar ta något privat längre. Man måste till och med ta allting online. Det är för jävligt. Tjena på dig, då så då kör vi. Vart är du? Jag är i Norrköping. Spela Wanted här, jag tror inte att man kommer. Jag hoppas vi kan hålla uppe detta kontet. Jag kan säga så här, inga problem. Vi kommer tåga på som vanligt. Det behöver du inte oroa dig för, gubben. Vi blåser på en skön bonus här nu. Någon ordning får det vara. Vi behöver 3 böcker här. Alltså om vill... jag spelar på BC Game. Kryptokasino, absolut kasino i världsklass. Alltså det är toppklass. Lätt att sätta in, lätt att ta ut. Allting krypterat, kan inte bli bättre. Nu ska vi se vad vi ska välja. Vi ska välja hatten, tanten, hunden eller nyckeln. Tjena på dig Pippen. Är du på hotell? Nej det är jag inte. Kippa, vad händer? Hoppas du går live ikväll. Jag funderar faktiskt på att gå live ikväll. Jag har inte bestämt om jag ska vara live. Men jag kommer nog vara. Tjena gubben, jag mår bra. Spelar du World of Warcraft? Nej det gör jag tyvärr inte. Men jag har många polare som spelar. Vad ska vi ha för bonus? Ska vi bara hatt? Tant, hund eller en liten nyckel. Allt är bra att lägga. Tanten, ni vill ha tanten alltså. Ja, de är riktiga mobbare. Kul att se ett gamla OGs inne. Jag behöver lite OGs. Hej pappa, hej mamma. Tjena på dig Knucke, tjena på dig Ludvig. Vet du vad vi gör? Vi kör hunden. Jag känner att hunden ska in. Vi har 200 direkt. Vad betyder det att gå live? Ja, men jag är ju live nu. De brukar alltid skämta om det. Vi behöver mer hundar. Ta den lilla vovven. Ja, här har vi försökt få in vovven. Men vovven vill inte. Vad blir det för sommarbil? Ja, det vet jag inte. Det blir någon hyrbil. Nej, smurfen. Då ligger du riktigt illa till. Ungefär som den här bonusen ligger riktigt illa till. Det här var inte bra alls. Ska jag säga en 500 bara. Nej, det gör jag inte. Vad gör L med Sala? Ja, det undrar jag med. Man vill tydligen hänga med. Så fan, vi skulle tagit nyckel istället. Det är som vanligt. Hur ser ditt gymschema ut? Jag kör push, pull, legs, arms. Det funkar väldigt bra. Och sen en dag svila. Snart kommer SVT. Ja, då får hoppa på mig. Det är skönt att man är gömd då. Tjena på dig Rubbs. Hoppas det är toppen. Hur, vad gör ni ikväll då? Är det full rulle eller? Okej, dumpa tuggen mitt och gör det. Förlåt, chefen. Tror du att jag håller till sommaren? Ja, men det kommer vi absolut göra. Vi är starka, det är många människor vill förstöra på oss. Nej, det gör jag inte. Loll. Man har världens lina, 4 och 5. Fan vad gott. Nej, det gör jag absolut inte, Katsby. Nu då, bonus! Nej, kan inte ge sig fan på att den där boken var ute på semester. Cheers! Fan vad du pangar på en känd tid där. Det blir nästa gib. Jag kommer spela imorgon igen. Försöka spela lite CS. Jävligt kul. En oxygen, är den fet en bonusen eller? Och fy fan, 12 timmars nattjobb är inte att leka med. Jag kommer ihåg, jag har jobbat natt också. Jag jobbar natt som svetsare, det var ingen höjdare då. Började klockan 12.00, gick hem 06.30. Och sen du vet med min energi, vet du, åt man lite frukost var det helt omöjligt att lägga sig och sova sen. Det var riktigt kämpigt. Tjena på det landkrabban, jo jag mår bra. Och jag tar i bänk 137,5 är bästa. Sipa på fin kaffe, riktigt bra. Vi bor i en lägenhet.
Fan vad fint. Allvarligt, varför har du gett mod till folk som ställer frågan om... Nej, men alltså... En del frågor kan man ställa, du behöver inte modda. Jag säger till vilka du ska ta bort. En del måste ju få ställa lite frågor, jag har inga problem att svara. Ja, det är klart att han gör. Den här slotten verkar precis stendör. Det verkar inte krylla bonusar. Tjena på det! Vet du vad vi ska spela nu då? Nu ska vi spela Doghouse. Den är en riktig jävla kanonslott, säger de. De säger att den betalar alltid. Men vi får se om den betalar, för den här slotten önskar faktiskt många. Hur mår de alltid? Jo då, det är till och från. Vissa dagar är kämpigare än andra, men oftast håller jag modet uppe. Det är bara att tåga på. Hallå, känns som fan! Har du jappat något idag? Nej, men jag jappade i natt. Ja, det är jobbigt. Träffar du några från skoltiden? Några stycken. Alltså inte som jag umgås med, men man har ju träffat dem ute och sånt där. Men man har inte mycket gemensamt. Svara DM, det är skitmånga som skriver på DM, eller de skriver, det är inte frågor de svarar, utan det är såna här jävla som ska tjata konstant. Men, det är som det. Jag mår så jävla palsen. Är du bakis? Ja, jag kan säga så här, det är det värsta jag vet, när man är ordentligt bakis. Du vet, man är så jävla bakis som man egentligen inte orkar lyfta sig från sängen. Då är man riktigt jävla vissen. Det skiter väl en raggare, ja, det gör de fullständigt. Raggare skiter i precis allting. Är det någonting som raggare är jävligt duktiga på, så är det faktiskt att skita i precis allting. Ja, jag hoppas det kommer bli lite annorlunda, man vet ju aldrig. Åh, den här kan bli bra, nej, vi har bara två skitspins kvar. Kom igen nu. En till bara, jo, den här kommer bli bra. Voffe. Nej. Fan, den här kommer inte bli bra. Men allvarligt talat, vi hade världens setup här. Tänk om vi fått Vove framför. Ja, vi 1500, vilket så jävla mycket back. Tack för following. Jag har redan banger-video. Den videon jag kommer släppa nu. Den är banger, kan jag säga. Den är riktigt skön. Jag gillar den som fan. Tack för following. Ångrar du någon gång att du inte valde bort det, eller för att ha kvar familjen och slippa allt drama? Nej, alltså så här är det ju. Att det finns ju många saker som man kan ångra. Men man kan ju aldrig ångra en kärlek. Det som jag mest ångrar och det som jag är mest ledsen för är att Chloe hamnade i skottelden. Och det var ju det som var riktigt jävla tråkigt. Sen har vi ju från alla olika parter och håll liksom gjort misstag. Men jag är den enda som har vågat erkänna att jag har gjort misstag. Medan de andra bara, vi har inte gjort något, så det är tråkigt. Men så här, man kan ju liksom inte heller bygga sitt liv på vad andra vill att man ska göra. Om någon säger till dig att du ska ta det här jobbet, eller du ska göra det här, eller du ska vara med den här personen. Till slut så känner du liksom, vad fan ska jag få bestämma själv vad jag vill göra? Det är ju du själv som vill forma hur ditt liv ska se ut. Så att det är en fråga som är svår att svara på. Vart är du nu? Ja, fan vad många undrar vart jag är någonstans. Säg vilka spel vi ska spela istället. Ös på. Zip upp. Sen får man ändå vända lite. Sen får man vända på det. Big Bamboo. Att allting kommer ju med ett pris. Så är det ju. Och det finns ju saker som har hänt som är nyttiga i det här. Alltså i allting som har hänt också. Men det är ju också bara jag som skulle säga en sån sak. De bara, nej, jag gjorde det. Svar heter Vilmer Johansson. Ja, du får skriva igen då, ska jag kolla. Jag försöker att nej, BC Games är absolut inte olagligt. Om du har kollat på Anjos video. Han har ingen kunskap över någonting. Jag kan knappt läsa själv. Den här ska vi absolut sänka lite nu då. För den här jävla bonden som köper. Om inte den här slår nu kommer vi krypa fram. Fist of Detroit. Den är bra. Den är riktigt bra. Han kommer få åka stjärtlapp i nya videon. Det här kan jag säga det. Kommer du kunna betala hyran nu utan storebror? Det är jag som har betalt hyran hela tiden. Hela tiden. Men det är ganska komiskt att han säger att han har betalt. Sen är den hyra vart förfallen enligt honom själv. Det är ganska konstigt. Han hade väl betalt fram till maj, va? Man ska icke ljuga på internet. Ska du flytta till Spanien? Ja, jag kommer lämna Sverige i alla fall. Tjena på dig, raggaren, eller roggaren. Hoppas du har en fantastisk kväll. Nu ska vi se om den här kan ge någonting. Spela twerk. Är den bra? Jämst balansa. Då har vi den på lager. Dra en liten rotten. Det är de jävla hacks av spelen alltså. Kör cocktail. Den är fin. Nu då! Kom igen nu! Liten skimp. Nej, så fick vi någon jävla påfågel. Vad tycker du om den får... Ja, det är helt man kan inte göra den jämförelsen, det går inte. Vad tycker du om den... Ja, det är många. Kom du in i lägenheten? Nej, lägenheten är fortfarande låst. Det var bara Linnea och pappa som fick komma in och hämta det som jag behövde som mest då. Jag satt ju hos polisen, men jag behövde ju min dator för att kunna jobba och allting sånt där. Så det mesta är kvar i lägenheten. Gate, Oxygen, är den bra? Är den riktigt bra? Vill att L kör live. Jag ska säga till henne att du ska köra live. Vad säger du då? Ja, hon ska gå live. Hon ska gå live. Jag har sagt åt. Ja, Potatum blir det ikväll. Den här är fin. Jag har sagt åt Linnea att sköt dina sociala medier. Håva in kapitalet. Kunge, du också. Tror du att du kommer förlåta Jocke? Nej, det kommer jag absolut inte göra. The Snowman.
Det är konstigt att det bara är jag som är drygen. Ja, det här spelet gav mig inte speciellt mycket heller. Tjena på det! Vill du... Ania, hon säger bara samma spel hela tiden. Nu ska jag faktiskt prova också igen. Men vi spelar ju för fan precis. Gillar du hundar sen? Oxygen verkar inte finnas här, gubben. Jag vet inte, jag har inte en aning, streamarus. Hade jag haft svaret på den frågan hade jag liksom gett det. Men det blir väl låsmed att ta sig in då, för att jag står ju som sagt på kontraktet och det är min lägenhet, så att jag tar väl min på de sätten som, ja, nöden kräver. Har du brytit fullmakten? Han har inte fullmakten längre. Den där med fullmakten tecknade vi när jag satt i häktet och den gällde bara till 15 mars, så att den är borta. Så det är skönt det. Gates of Olympus, fan vad alla vill köra Gates igen. Och Sweet Banansan har ju inte gett något. Vill du gibba CS någon dag? Det kan vi absolut göra. Gates of Olympus 100. Det är många som är inne och spelar den här slotten nu. The Wild Gang. Wild North är riktigt dålig. Svenne Bergström, han är myten, legenden. Han är bra på att spara pengar. Han kommer ut i trädgården men du vet att det finns inga pengar som regnar. Svenne Bergström har varit med en serie för att han kan plåga upp och ner, men du vet vad de kommer att hända sen. Svenne Bergström lägger pengar på hög, han sparar pengar varje dag och sedan flyttar han till öde ö, för han är duktig, han är riktigt skärmig. Vill inte vara där men du vet att han är riktigt lallig. Allvarligt, jag har kollat för mycket på Snabba Cash nu. Har ni kollat på den serien? Den är riktigt skitsad. Tjena på det, snötosen. Big Bamboo spelar vi precis. Och den gav minus. Den gav riktigt mycket minus. Fire in the hole! Ragnarök är fin. Där är den. När den ger. Vad fan är det här nu? Zeus, du ska blixtra. Och så ska han bara stå med sina fula jävla kläder. Det här ser inte bra ut. Jaha, Jim. Alla med rätt åsikter. Ja, det är du som bestämmer vilka åsikter som är rätt. Fan vad gött. Ditt liv verkar vara simpelt att leva. Jag vill inte leva som du, gumman. Boat Bonanza, du ser här, vart fan alla, var det alla gånger? Mr. World, det är jag, Holman. Det är Worldwide, mot nya bravader. Kör en beast mode, det var ju den som slog satan. Cocktail kommer. Vi har inte slagit upp någon på OF. Ja, jag säger med, vart fan är vinsterna? Folk snackar att, att den här slotten skulle vara the shit, att den här skulle leverera. Den enda jag ser en 10. Vad fan är gångerna? Nu då? Power snackar han om. Det verkar inte vara mycket power på de här. Big Bamboo, nej, nej, snötosens. Den funkar inte. Vi har redan försökt kräma ur den. Vi måste prova lite nya. Fan vad gött. Grattis. Jättekul för dig, Janne. Hoppas du förvaltar de pengarna väl. Varför jag inte är i Paris? Det är för att jag är hemma. Fan, det här är gott. Rom och cola, grabbar. Ja, vi ska spela Hot Potato och Ragnarök. Vi behöver någon slott som kommer igenom. För att den här verkar inte ge någonting. De har inte flyger på nu då. Jo, den här kan ge. Den här kan ge. Den här kan ge. Vi behöver lite mer. Nej, jag vet, Sandra. Enligt Jocke kan man göra vad som helst. Eller ja, Jocke och Johnny. Han har ju alltid med sig Johnny. Power, den här gick inte minus i alla fall. Den här slotten ger ju inte ingenting. Om det är mitt jobb, ja, bland annat. Jag har ganska mycket. Jag har Twitch, jag har YouTube, jag har Memo. Det är de tre inkomsterna som jag drar in mest pengar på. Nu då, kan vi få två stycken symboler till? Nej, jag ska behöva hacka tänder i någon jävla ispool. Tack som fan, jag vet. Jag är sån, jag har alltid varit sån här. Kör du bara, CS, inget annat. Tack som fan för subscribe. Jag sa ju det här, keso. Underbart, keso-reklamen har man alltid tyckt om. Det var en av de mest virala TikToksen någonsin. Johnny the man. Ja, jag tycker också att jag har rätt att hämta mina grejer. Men vi får nog helt enkelt se hur det blir med den grejen. Det blir någon låsmedel eller något som kommer förbi och tittar upp läget helt enkelt. Varför bangar du fighten? Ja, jag har inte skrivit på något kontrakt. Jag har inte bangat någon fight. Jag vet inte, du kanske lever på en annan sida av sociala medier där inte jag har någon koll. God kväll, din knäppjag. Har du testat Joker Bombs? Jag har faktiskt inte provat den, så den kommer jag prova. Och jag kommer prova Boss Beer med. Men den här vill ju alla se. För den här har vi faktiskt vunnit ganska mycket på. Okej, sitter ensam i en bil. Jag vevar ner rutan med fet jävla stil. Är den killen som alla kanske vill vara. Jag kränger Gucci, Louis Vuitton och Fendi såklart. Men jag vill inte få sitta här och kaxa. Åker till Max restaurang för att maxa. Är ganska tuff och lojal. Jag bränner pengar på stan för snuten kommer med helikopter och jagar mig såklart. Jag är inte den som är den. Jag skickar ut ett silverfat till min bästa vän. Är ganska glad, ganska skön moral. Men jag kan göra vad jag vill.
vill för jaga cash såklart, aha. Freestyle mästare, tänker inte backa. Kunde stått i ringen bara för att kunna snacka. Men jag vet vad jag är värd, jag är ganska skön. Jag bara stänger allting, jag skapar värsta kön. Varenda klubb är full. Pallar inte vänta, kollar åt sidan. Men jag ser någon som är helt en whack, ganska sjuk. Vi köper för 30 lax just nu, aha. Det där är skön. Jag måste sluta med de här grejerna. Bye future. Jep, jep. Ja, jag har kört CS med Jacky då. Beatet kommer, beatet går. Woop, woop. Nej, det blir nog ingen only. Nu är det 5000. Hör ni musiken? Jag sitter. Man kan inte säga något när jag får till ett jävla vilken skön freestyle är. Peppe. Vad gör du då? Oj, oj, oj. Halv mil kanske? Varför kommer vi bara hotta här uppe? Var bor du nu? Ja, så spelar casino äter ditt. Nej, men streamar äter mitt jobb. Jag spelar inte bara casino utan jag streamar ju. Ja, den här lyser med sin frånvaro idag igen. Det här var inte bra. Det var länge sedan vi vann på den här nu. Tompa, han har inga pengar att kasta innan lyfter 20 lax som jag brände på en liten kvart. Svart som natt, det är riktigt kul men nu sitter vi här ändå. Tompa är alltid inne, man får ändå ge Tompa en shoutout att han ändå alltid är inne här och härjar. Nej, vi har samma mamma bara. Den här ger inget speciellt bra. Vi behöver mer gånger. Alltså, potatisen måste växa på nu. Fan, alla pommes då. Hör ingen musik? Ja, då får jag höja upp här då. Sådär. Nu hör ni kanske. Ja, jag gasar på. Jag har inte tid att göra något annat. Nu då, snälla. Nu har vi gånger åt. Det är inget som binder, allvarligt talat. Den här jävla slotten. Alla har den här som favorit för att vi har dunkat ut så många tusenlappar. Jag kan säga så här, det var länge sedan vi vann på den här nu. Ja, vart fan är vi? Jag blir skitförbannad. Jag kokar inombords. Dun. Jag vet att JP är inne i varje stream, man. Kalle, vad har du på hjärtat, gubben? Det här var inte bra alls. Bor du hos farsan nu? Nej, det gör jag inte. Då hade ni hört farsan. Han hade kommit in och sagt åt mig att sluta skrika. Ja, ska vi spela för slott? Den här var ingen bra. Hade jag bott hos farsan hade kommit in och gapat rakt av, kan jag säga. Boss beer. Ja, vi provar boss beer först. Ragnarök, ni vill bara se slottar som kommer äta mitt saldo. Så Londonkålen, just det där punken. Nu ska det maxa det så här punkslottet. Tjena Issa, det är bra, hur är det med dig? Kör sweet bonanza, Ragnarök. Ja, men sansat, vi tar den här. Den här ska vi ta först nu, Bossbeer. Vi måste känna på den här slotten och se om vi kan mötas någonstans. Vi provar den lite lätt då och se vad den här kan ge. Jag måste se hur den här slotten fungerar först. Varför sitter Linnea? Jag har sagt till henne att de ska hoppa ur delfindräkten, men de ligger där borta i mina, vad heter det, brallor istället. Pyros 2 finns inte på den här sidan, tyvärr. Ja, den här fungerar som Big Bamboo alltså. Har du inte Black? Jag kan spela Black Jack. Vi såg ju det gick senast på Black Jacken. Att jag tog hit när jag hade 20. Tack så fan, Rups. Du är maskin. Vad fan, det är bara massa konstiga grejer som flyger upp. Det är inga vinster här, det ser jag. Det är nu det händer. Ja då, den där. Nej, kanske ingen stor, men ett par hundra rakt in. Där kommer del 2. Det kommer en video ikväll, gör det. Ja, jag vet, Pyros 2 finns inte, gubben. Jag önskar att den fanns. Ja, Sugarush 1000 finns. Vi måste ha en supervinst nu. Vad är det som händer nu då? Jaha, ja, oh nej, så fick vi bara så här få. Den här gav ju inte ett jäkt. Gånger 20, ja, det vart. Vart är din kompis som du brukar vara med och prata? Du menar Turfy? Jag menar, han sitter, jag kan kolla mig in i Discord, vänta. Nej. Han sitter och bara önskar spel. Turfy, kom in då! Jag kommer inte in på Snapchat för att min telefon är hos polisen. Så därför kan jag inte skriva till honom. Nej, Strand, du behöver inte vara orolig. Krippan är kräft, han är kvar som en lite klibbig ödla. Det är inga slott som ger idag, det kan jag säga det. Vad luggen är, han är i Kalmar och håller på att springa omkring. Nu då, snälla, kom igen. Kom igen. Nej. Det är 273 spänning.
Ja, du menar våra då? Varför är din telefon hos polis? Ja, men den stannar kvar där. De vill hålla koll på. Vad är det? Ja. Vi har inte kört våra monotoma röst på ett tag. Kan jag få höra den? Får jag höra den då? Kan jag få höra rösten? Vad var det? Jag har också glömt. Jag har inte kört den här rösten. Jag hade ingen att prata med när jag satt inburad. Ragnar Tajna. Ragnar Rök. Jag jobbar som polis. Nej, det gör du inte, Tompa. Du är lågbegåvad. Du jobbar inte som polis. Det kan jag säga direkt. Aha, nu kan jag inte stava till Ragnar. Tjena på dig, gubbar. Jo, för fan, det är bra. Just nu sitter jag här och håller på att pendla mellan Stockholm och Östergötland. Rätt trevligt. Alltså, det är ändå skönt. Alltså, det är helg. Man spelar lite slorre och liksom bara sitter och njuter. Ja, jag har sett alla. Nej, jag har inte sett hela hans video. Jag har fått vissa saker skickade till mig. Jag har inte tid att kolla på hans hela videos. Man är väl förbannad? Jag sa ju det. Tack, tusen tack för subscribe, gubben. Om inte den här ger nu, då har vi stora problem på riktigt. Med rösten. Vad fan? Jag kommer inte ihåg hur rösten var. Jag har inte kört den på en dag. Det är ni med. Nej. Vad menar du? Hur är det vi säger? Kan du hjälpa mig då? Kan du hjälpa mig då? Ja, just det. Det kommer brinna inne. Man bara, alltså, hur kommer det sig att du inte gör någonting? Vadå, det är väl inte jag som har producerat videos. Man bara, va? Den är riktigt sjuk. Ja, lite grann. Nej, den här lyser. Alltså, allvarligt talat. Vad fan är vinsterna? Sala. Han reser runt i USA. Alltså, vi ligger pissilla till. Nej, jag säger ingenting. Den som önskar den här slotten, den ska jag jaga till världens ände, kan jag säga det. Med 72 gånger för allvarligt talat. Det måste bara ordna upp sig nu. Nej, det är inte sant. Det är fan inte sant! Ja, han är ingen hjälte, det kan jag säga. Han är ingen Spiderman om det där, han tror. Han passar nämligen inte i trikot. Ja, 320 spänn. Har vi vunnit över 1000 spänn? Har vi vunnit över 1000 spännen? Vet du, vi ska prova nu. Nu ska vi prova chappan liten och se om vi kan slänga på den här. Jag tror inte vi kommer göra det ändå. Nej, nu är jag pissförbannad. Ja. Nej, nu. Det var, jag tror att Jocke har varit inne och mixtrat med de här. Kolla, nu kommer vi säkert komma upp till supernivå. Ja, vi har ju farfarsgubben här. Jag säger bara en sak. Vi har stora problem. Vad är det för problem? Det kommer du snart märka av. Bushido Johan, mannen, myten, legenden. Lyssna på Johan. Han är typisk en sån kille man tar in. Alltså när absolut varenda utväg har brunnit. Då tar man in Johan. En man. Kör Ronin. Ja, jag vet, hans bolag går superback. Man vill inte vara anställd i det där bolaget. Eller man vill inte ha Lisen som är visat. Nej, jag vet, det är helt sjukt. Jag bytte tjej hela världen i grunden. Det är helt sjukt. När går nästa resa till Farsta centrum? Imorgon. Nej, nej, nej. Ja, nu tar vi ett lugnt, JP Gustafsson. Nu förstör vi inte chatten här, gubben. God kväll, Killer Beast. Hoppas det är bra med dig. Nu börjar vi komma upp i gången. Nu har vi kapaciteter. Håll era händer knutna nu. Nu ja. Men det är ju små vinster hela tiden. Ja, lugna dig nu för fan, JP Gustafsson. Nu känner vi att du har varit på flaskan alldeles för mycket. Men blixtra nu då. Alltså allvarligt talat så kommer dödspinnen. Nej! Det där ger inte ett crap. Vad är det som händer? Tjobre. Ja, vi behöver besked. Vi kommer behöva ett spel vi ska spinna in vinsterna på. För jag kan säga så här. Vi har lagt av. De har ju tömt ut slottarna. Det är någon som har vunnit världens... 75 000, brorsan. Var ju du som skulle köpa våran kanal för 100 000. Jag tror att jag kan göra det. Tusen tack för en dollarens donation. Ja, vart fan är vinsterna? Jag kan säga så här. Jag signar ut till. Den här kan ju dock ge, alltså. Den här kan ge något fruktansvärt. Så vi ska prova en super geisha spin här först nu. Får hon upp det. Sen ska vi börja spinna in lite vinsterna. För nu går vi back. Mm.
Ja, men ta någon som sprider osämma. Man kan ställa frågor, kan man göra. Tjo, mannen. Tjena, Tobox. 10, det här är riktigt bra. Ja, kan man nästan säga upp sig för 57 spänn. Vi säger upp oss, gubba. Nu åker vi. Den här är bra. Kom igen nu. Ja, den här. Det är färdigt, det är färdigt. Det här är bra. Nej, inte färdigt är väl inte, men det är kanske lite. Ja, det är absolut inte färdigt, jag kan säga. Tjena på dig. Jo, det är bra. Hur är det med dig? Ja, där blir det. Alltid. Alltid. Nu bara flyger upp massa jävla geisha spins och skit. Kom igen nu. Star Rider. Gånger. Ja, den där ska ju upp, man. 22 spänn. Det är kört. Nu åker vi. Vi hoppas det. Jag kan säga så här. Jag ska ringa Komjanne om det fortsätter så här dåligt. Det är bara massa jävla an och kun. Det ger inte mycket. Har vi en 5-hunk i alla fall. Det är inget du säger upp det för. Varför får vi inte hela gubbar? Jag menar, Porsche Cayenne tycker jag om. Jag är inte så mycket för bilar om jag ska vara ärlig. Hur har det gått hittills? Har back? Idag har inte varit bra alls, ska jag säga. Det har varit fruktansvärt. Det är slutköpa bonus och köpa bonusarna idag är inget bra. Vi kommer behöva spinna in dem. Om vi, nu kan vi smälla på här. Nej, vi får ju inte på sista, vet du. Att spinna på tommaden är faktiskt riktigt bra. Påsknöre. Nej, allvar. Jag kryper snart under. Snart lägger jag mig ner och börjar nynna på någon ramsa. För det här verkar ju inte gå vägen. Men vi får hoppas på det. Ja, den här slotten, tyvärr den gav väl inte det som jag hade önskat idag. Tyvärr så är det här slutet för Krippas ekonomi, det blöder. Har du kirrat nytt boende? Ja, givetvis. Ja, ibland du fattons. Nu ska jag tänka här, bin for life. Vi ska ju faktiskt spinna lite på Tomb of Madness. Om vi kommer in i bonus där rätt snabbt och får den där jävla krabban. Kan du bo hos farsan om du vill? Ja, det kan jag, men fan vill bo hos farsan? Jag kan säga så här. Farsan hade inte varit glad om han hade kommit. Han hade sagt så här, du skulle bo och så sänker vi volymen. Sen har det blivit hejvilt. Vad heter den? Vad heter slotten? Atom heter den. Den är faktiskt ganska skön att spinna på. Den här kan leverera om vi har tur. Nu verkar det inte som vi har speciellt mycket tur idag. Är det hos Linneas familj? Nej, det är vi inte. Vi är kvar i Norrköping. Vilket slott är det bästa base game? Jag menar, alltså Bonanza är faktiskt riktigt bra i base game. Där kan du vinna alltså ganska bra. Alltså bara slå dit den där lite. Men det beror på vilken, alltså när du kommer in och hur kasinot är. Ibland är det fruktansvärt att sitta och spela. Ja, det gör vi. Nu kör vi. För Jonas Rönngren, du, ska man få en egen alltså freestyle rap om sig, då krävs det kaliber. Jag kan inte bara ge någon Jonas någon freestyle. Då är det en stor donation som gäller i så fall. Alltså då snackar vi sexsiffrigt. Ja, här var vinsterna borta. Och hur nära har du gång till Jocke? Han är inte hemma, han är väl i Paris? Ja, jag bor i stan så att det är en bra bit ifrån. Du, han Nils är bra sjukt. Vem Nils legend? Han sitter hela tiden och skriker va? Nej, precis. Trött grabben. Hörru du, nu kommer dina jävla solarieböcker här nu. Rassla på här nu. Tjena Krippa, kan man skicka en TikTok till dig sedan? Ja, det kan man göra, men jag har kommit in på TikTok nu. För min vanliga telefon är hos polisen. Jag sitter med den klassiska bäcknaluren nu. Den är inte bra. Tjena på dig Pille Sui, hoppas det är bra med dig gubben. Ja, jag fattar inte det heller Snowman. Ja, jag har jävligt svårt att förstå vad det som har hänt egentligen. Men det är klart. En del tror man har befogenhet. Nisse King, kan han riktigt liggen. Han kör bara. Så får du freestyle då. Tjena på dig grodan Klara, hoppas jag bra. Kom igen nu, nu är det böcker och skit. Nu är det nära här nu. Abyss. Skit i det, ta bort alla saker nu. Alltså kommer vi inte. Jo det gör vi. Vänta nu, dödskalle. Ja, nu har vi. Vart är småkrypet nu? Ta bort allting. Void. Känner lukten. Ja, jag kan säga så här. Christian Hanna, nej det gör vi. Jag vet inte. Nu då, det är nu det händer. Nu händer det. Jo då. Det är nu det händer. Press to begin. Nu, det är nu. Madness säger vi bara. Det är nu det kommer hända. Void, fenomenalt. Böcker, det är bara kryllar av böcker nu. Insanity. We are now in a void. We are now in a horror movie. This is gonna be... Keso, thank you very much for subscribe. You're a very beautiful person.
Var är Gargalanto? Var är Gargalanto? Eller vad heter han, den där stora monster som kommer? Gashamanchu! Jag fortsätter spinn på henne. Böcker bara krillar av. Void. Void. Nej, de kan inte utmatta den. Så allvarligt. Så fick jag inte någon gagading. Den där lilla fan, det är bara 600. Åh. Men det är lugnt, vi är tillbaka här snart. Vi ska in i det här nu. Ja, just det, vart är Chutalalu? Fan, så kommer han inte. Ja, det är lugnt. Jag måste bara vänta på en grej, sen ska jag åka iväg igen. Måste bara lösa lite snuff först. Nej, jag kan säga så här, Pepsi Citron, jag kan lägga handen på hjärtat och säga, jag har aldrig hört ett klagomål, jag har aldrig fått dokumentation på ett klagomål, jag har aldrig fått ett brev eller ett samtal ifrån hyresvärden, så att jag har faktiskt inte en aning om det överhuvudtaget finns något som heter klagomål. Nej, jag kan inte göra det för att jag har tvåvägs autorisering och jag måste ha den andra mobilen till det. Så jag kommer inte in på något av det där. Jag kom in på Instagram bara för att de har börjat med något nytt, att man kan skicka en bild på sitt ansikte och sen så verifierar de det med kontot. Tjena mannen, allt är bra här nu. Hoppas det är bra med dig. Gagading. Vad är det med dig då? Vad är det med dig? Har du skitit? Ja, Linnea, jag har jätteont i magen. Så hennes rövor ligger och visslar som en tweet. Det ligger som en Pepsi-flaska. Ja, vad är hemligheten? Så här låter den dig i soffan. Ja, vad är hemligheten? Varför det? Ja, då kommer jag säga att jag kommer skicka Gorgon en tur på dig. Har du skaffat ett konto på Twitch? Var det därför de sa välkommen? Ja. Nej, han är inte frisk då. Planer på att se Malmö FF. Nej, vi ska inte ner till Malmö. Men vi har ett stort problem. Jag har jättedålig mage. För hon beställde... Ja, men det var för att hon beställde jättestark mat. Så det låter som rövordet vissla på honom. Så... Nej, vi måste byta slott nu. Den här gängen. Jag kan säga så här. Kommer Frida Boysen in nu. Då är det bara att sitta så här. Vänta på jabb. Nej. Det finns låsmin som jobbar nattjour. Vi ska... Tack så fan Fredrik för tipset. Jag ska in i lägenheten. Hur mycket startar de här? 17 000. Så det går inte speciellt bra. Vi går back på det här stället nu. Nej, vi måste byta base game nu. Åh, 100. Det är nu det händer. Gorgon och 2. Unbelievable. Nu då. Ja, vi drar till Dubai. Vaha, du ska tillbaka till Dubai. Nej, vem ska du träffa i Dubai? Är det bara för att Ross Madness bor där nere? Det är Void där nu. Mormor, tjena på dig mormor. Snart Maxwin, jag känner den nu. Det är fullt med jävla böcker och primor. Vad är det som händer nu? Gott, nu kommer vi in här. Out of the world of free round. We have now. Super. Varför skriver du hallå? Det finns låsmedel så jag har köpt det. Ja, de ska öppna upp kan jag säga. Abyss. Ja, det tycker jag också. Kan du säga? Kom Janne, jag vill bara säga att du ska ha en sjukt stor shootout. Vi ska nu få Gorgolon 2. Alltså. Fenomenal, skit i det här. Hallå Sörström, ja det ska jag göra faktiskt. Kom igen nu, den här är riktigt viktig. Varför, vad är det för jävla småbins? 10 spänn hit och dit, ge mig storbins. Vänta, nu. Insanity, galenskap skriver de. Nu gapar de ordentligt, abyss. Nu kommer Katolon. Men vad är det för jävla bushvinst? Vem är Katolon? Nej. Han ger ju barnvinst bara. Ja. Till vem? Ja, jag vet inte. Nej, okej. Okay. Ah, Cthulhu. Cthulhu. Ja, vi har vunnit tillbaka Lusing nu. Vi fortsätter på Cthulhu. Jag tror vi vinner snart igen. Linnea sitter och säger att hon inte kan sitta och chatta i mitt kommentarsfält. Det kan väl... Det står 5 sekunder innan du får prata. Aha, det är långsamt läge. Ska jag ändra på det? Hur ändrar man långsamt läge? Bor ni på hotell nu? Nej, det gör vi inte. Nej, Ragnarok, nej, jag snusar inte. Det är livsfarligt. Ja, vi bor hos Linneas andra pojkvän. Iskari heter han. Han är 16 år med moped. Är du i Sala? Är du i Sala? Ja, vi är i Sala. Vi har lånat Ludses lägenhet.
Han fick låna min Prada-hatt, så fick jag låna Lundses lägenhet. Fan vad gött han är. Uppskattar det, ska du veta. Hur går det med kanalen? Jag kan säga att det ligger nog ganska dåligt. Jag vill bara säga det. Ni kommer ihåg den här Ninetone Stefan som jag pratade om i en av mina videos. Det är också han som handlar om återställningen av kanalen. Så jag tror att det är kört för den kanalen. Ska du spela CS sen? Jag har redan spelat vad heter det, CS idag. 3 timmar nästan. Jo, tack så fan för subscribers, Link. Vadå mina pengar? Hörde ni vad hon sa? Det var det sjukaste jag hörde. Jag bara, tack Jesper för subscribe. Hon bara, det är dina pengar. Den kommer brinna inne. Det är ditt kapital. Flytta till Tyskland. Nej, det är livsfarligt. Jo, nu är det långsamt läge borta. Nu är det bara matta på. Hon bara, det är dina pengar. Fy fan. Ja, det är en hot fiesta som gäller nu. Gick det bra i CS? Ja, helt okej faktiskt. Alltså, jag är så jävla sugen på att lyssna på... så här, du! Sugar, sugar, sugar for the wall! Sala, sala, sala for the wall! Hur känns det att du är lite som en hemlös person? Varför är du och jag hemlösa? Allvarligt, varför är du och jag... Varför är du och jag vrål... älskling, varför är du och jag vrålpanka? Tjena på det sketsor, hoppas det är bra med dig. När kommer videon? Ja, den kommer efter streamen. Jag ska bara lägga upp en sån här, vänta. Kolla här då, snusormen. Tjenare min broder, hoppas det är bra med dig alltså. Har bott i Italien jättebra. Ja, men alltså allvarligt talat, jag ska berätta mina planer vart jag vill bo och grejer. Det hade varit nice att bo i Marbella. Ni har varit i Marbella eller? Mm. Det är så här skitnice. De har svensk skola, ganska var, bra mat, kostym. Man kan köra tester på lågdos. Det är bra, bre. Jag måste sluta med sådana här. Big Bass kommer i videorna. Dubbelchans kapo. Satan, vad sura de här var. Vad för jävla barnvolym på den här slotten då? Vem? Varför ligger du och läser chatten när du kan stå här istället? Jag har ju dubbelkärs på mig. Hemlösa, gravida och lever på kasino. Ja. Det är ganska sjukt att vi är hemlösa, älskling. Lever på kasino och gravida. Jag kommer aldrig vara hemlös. Är du inte hemlös? Nej, min mamma älskar mig varje. Du kan väl vara hemlös för den? Det gör jag aldrig som hemlös. Hur känns det att vara upp med Sveriges största loser? Det är för jag. Ja, faktiskt. Jag måste ta en sån här. Kan inte du smaska in i mitt? Upp och hoppa, sluta läsa nu. Ja, hemlösa borde röra på sig. Älskling, vi måste börja söka jobb. Bonnie och Clyde, de skjuter överallt. Kommer vi få tunna om du fortsätter mata med mig godis? Nej, den här slotten är död, boys. Vi måste hitta en annan. Nu då? Det här är ju riktig bush. Vad är det för jävla live? Ja, du kan köpa memo, men jag kan inte... Eller jag vet inte om det har blivit inaktiverat för att jag inte har line på memo. För den är ju på andra telefon. Hur mår ni? Vi mår bra, skett. Så mår du bra? Potatis och ovispad biskgrädde. Det smakar crap. Jag sa ju det, keso. Tack så fan, Bastu Järmo. Jag uppskattar det, ska du veta. Jag är mycket bra maskros. Höj bettet, vi verkar inte vinna. Nu blir Jens balanser. Okej, ingen, nu blir det ingen smask med. Det blir jämst här nu. Oh, nej, jag var nära på att svälja min egen hals. Det var riktigt nära. Wild North är guld. Är det mat? Vad sa du? Vad sa du? Potatis och viskare. Här var en med elva lax på. Oh. Det här är riktigt sur den här godisen. Plinko, när kommer videon ut? Efter den här mentol kommer vi behöva, men vi kommer behöva spinna upp lite. Ja, oh, Linnea, jag älskar allt snacks sött och onyttigt. Låt som en porrfilm. Nej, det är helt otroligt, säger jag bara. Det hade inte jag varit med på.
Kan du med mig till Modnum? Ja, men det kan jag faktiskt göra. Häng kvar då. Vi behöver lite goa mods i kanalen. Vi gör så här och sen heter hon Minna 81 och sen Minna 81. Nu har du har bättre rättigheter till att kunna styra och ställa nu. Vad är hemligheten? Ja, jag kan berätta det rakt ut. Ja, vi har börjat flytta upp i Norrland. Vi känner väl att det är ganska gött att komma ifrån kulturen. Och vi sitter och pratar live av mig podcast. Ja, ni vet hur det är. Hur jag ska prata stockholmska? Alltså, det är väl rätt trevligt. Okej, okay, men det är väl rätt trevligt. Nej. Ja, men vadå? Bara som du pratar. Okej. Okay. Vadå, den här? Ja, exakt. Ja, men vadå att vi står i kön till, vadå, Spybar eller vad? Ja, exakt då. Ja, vadå exakt då? Alltså, det är typ så här, gå runt på Stureplan. Alltså, knacka på någons rygg. Någon bara, fuck, det är du från YouTube. Nej, man. Men du måste säga rygg som du säger. Ja, du menar rygg? Nej. Ja, du menar rugg. Ja, tjena på det tuppen, hoppas det är bra med dig. Spin på Eastern Esmeralda. Yeah, we can try it. My favorite word is bed. Because in the bed you can do something funny. Men kan du säga prata? Vad är det du var som Jocke har mig sjuk på? Ja, ett liv. Säg prata. Prata. Jag älskar att du säger prata. Ja, vi behöver svit på dansa. Den här ljudet. Nej, jag är absolut inte larmad. Jag kan säga att det är festat på en och en halv månad. Hur länge ska du streama ikväll? Ja, minsta timme. Jag streamade 3 timmar förut, gjorde jag. Jag kommer streama 2 gånger om dagen. Jag kommer spela CS 1 gång om dagen. Oftast om det finns folk. Och sen kommer vi spela lite kasino. Xbox Drop är fin. Och det är absolut inte den här. Jag sa ju det, Keso! Ja, men tusen tack för subscriber Sol. Du är en fantastisk individ. Vad är det som händer med base gamet? Det här ger inte ett gick. Ja, det stämmer. Jag måste åka till Las Palmas imorgon. Ja, nu blir det biten. Nu blir det sweet då. Book of Sala har vi redan kört, den har inte gett någonting. Det är inga spel som ger längre när jag kommer på. Jag har vunnit mycket, Ja, Bloodsack, och den är fin. Den är faktiskt rolig att lira. Den ska spela, jag ska köra 20 spins på den här. Sen är Blodiga Suckers, för den är faktiskt riktigt rolig. Men man kan inte köpa bonus på den, det är förlust direkt. Ja, jag skulle en gång. Vi kommer till Napa, gör vi. Nej, det är absolut inte sant. Nej, det är inget illegalt. Varför kommer det bara 2 stycken? Nu betalar den inte ens i base game, den här. Nu ska få se, kolla här nu. Ska du få se en. Jag ska göra en liten mäktig sak nu, ska ni få se. Ja, men först ska vi tuffa på 25 spänn här. Nu ska ni få se en cool grej här nu. Kolla nu, vi ska köpa för 1400, ska ni få se här. Det är nu det kommer hända. Kolla här nu. Jag spelade CS förut, gjorde jag. Oj, oj, oj. We are on our way. 8-8. Det här går inte skit. 28 gånger 9. Det är 256 in här. Nej, det är absolut inte värt att låna några pengar för att spela. Det kan jag säga det. Gånger 50. Kom igen nu. Mer. Banan. Banan. Nej, men allvarligt talat. Ja, vi ska se nu resa då när pengarna rullar då. Än så länge verkar de ha rullat åt helt fel håll. Så allvarligt. Krusbär. Det här är faktiskt Big Boy. Det där är en riktigt jävla fin idé egentligen. Kolla här, alltså vi får ju skitbra gånger, men det blir ju inga vinster. Men det kanske blir money back i alla fall. Starbase Extreme. Han var ett jävla bra engelska, ja. Det kanske blir money back. Vilken jävla strumpa man är. Jag kan väl flytta till Rumänien imorgon. Ja, vi gick ju bara 200 back på den här. Men varför skulle jag vilja vara nära Rumänen? Jag vill bara gå ner och åka ner och kolla vad han gör, grabben. Vi har samma intresse. Det hade varit kul. Nej, vad skriver du? Vi ska inte tågluffa. Det blir inget mer maskätet. Nej, jämst balansa bonusen ger inte. Tompa är avundsjuk. Hur mycket drar du i månaden? Tompa, var lite ärlig nu. Nu har du fått sitta här och spelat match och så nu är det din tur. Nej, vi måste ha ett nytt spel nu. Nej, det kommer inte vinsten på det där spelet. Det är stendött.
Kär Kaju. Fan, det är fel spel då. Kaju. Nej, det fanns inte. Ah, jag vet, jag kollade jättemycket på Rostein förut. Han vet hur man spelar på gruppbuss för länsposten och vinna istället för förlora. Ja, men jag har faktiskt, det är plus minus noll. Jag har plockat ut mycket också. Jag måste kolla på Rostein. Vad kör han på kick nu eller? Du. Pompeji, Doghouse. Den har vi redan kört. Nej, det blir ingen, vad heter det, Plinko. Rio Mystery. Fan vad alla ska köra. Jag ska spana in, vad heter han? Rostein, han ska hjälpa till ordentligt. Det stavas Mystery. Du. Ja, jag stavas inte så jävla bra. Money Train. Nej, men det måste vara något som vi kan spinna lite på. Reactoons är fin. Det blir Bloodsucker. Det är en gammal klassik, netten. Slottma. Den är riktigt fin faktiskt. Blodigt socker. Här är han. Netten. Och den är bättre än den där. Är riktigt fin. Jag kollar. Alltså Rostein var en av de största streamerserna på YouTube förut när de spelade kasino. Ja, vad kul att vara. Kolla på honom alltså. Skön energi. Var alltid galen. Bara matar in pengar. Alltså jag kickar i Sverige nu. Och han bor i, bor han i Malta nu? Han är grym faktiskt. Tjena Hansen! Jag känner att vi måste landa någon sjuk bonus här snart. Men det verkar bara vara vampyrer som vill bita i luften. Fan är vinsterna? Jag får åka ner till Malta och snacka med oss. 56k i månaden, före eller efter skatt? Det har jag gått upp i sängen för. Det kan jag säga direkt. Ha, är det Kaju? Aha, K-A-I-U-A. Rio Mystery Night. Men finns den? Den här är bra. 95 spänn. Ja, detta spel känns riktigt tveksamt. Men alltså, den kan bli om man kommer in i och får tre skatters. Då. Nu fick vi bonus nu. Nu ska vi tömma kisterna. Den här uppe i hörnet där, ser direkt den. 20 rakt in. Här i hörnet med. Ja, vi klippte den där grabben. Nu har vi tjänat 40 spänn. Tjena på det mina! Ja, jag är riktigt besatt av stålar. Det kan jag faktiskt tala med om. Är det någonting som jag älskar så är det money. 120, vi har 180 spänn. Här är precis tomt nu. Henne klippte vi direkt. Och här finns det också ännu. Ja! Nu börjar det se riktigt bra ut. Landon Calling. Sen klipper vi honom där. Ja, det gjorde ont för honom. Tar vi den här. Där, ja, Dracula ligger och vilar. Han tror att han är skitfrän. Här är det precis vråltomt. Ja, vi klippte alla. Det här var riktigt bra. Kan det inte bli bättre? Fyra spänn rakt in. Napoleon. Ja, men det är en sån där jävla tveksam slott, va? Ja, men det är ingen som vill spela Plinko. Vi lyckas vinna på Plinko. Jag såg att de körde live Plinko på Ibiza. Tompa, jag har aldrig tjänat under 100 000 på evigheter. Aldrig. Håller ner på. Det blir ingen Plinko. Plinko är inte ens kul. Ja, den här slotten är inte heller speciellt rolig. Nu kör vi igen. Nu fick vi skatter. Kolla här nu. Nu lutar vi oss tillbaka. Ser fladdermössen dra iväg. Nu kör vi. Jag bär inte Rolex i Sverige längre. Det är farligt. Jag är rädd för att bli rånad. Men vad fan är vinsterna? Så allvarligt talat. Ja, jag ska säga säkert. Det blir Kujo. Så allvarligt. 150. Var är vinsterna? Nej, det blir ingen Plinko. Oh, Big Bass, det kommer bli Big Bass. Vi kommer måste ut och vi måste verkligen ut och fiska nu alltså. Ja, pengarna hade varit slut i Dubai, är de väl för fan slut hemma i Sverige också eller? Åh, Jesus. Ja, jag undrar vart vinsterna är alltså. Det är problematiskt. Här vet du, kolla på den här. Ja, 265 rakt in. Fast nu har vi ändå, vi har börjat röja upp i base gamet här nu. Nej, det är jag går inte på den där med Plinkon. Big Bass, den är riktigt bra. Den har den med. Kolla nu, alltså det börjar hända något här nu.
Vi behöver en till bonus, sen har vi en stor vinst. Ja, jag tror också det, Hansen. Jag tror det är växten. Älskling, vi måste åka till lägenheten och hämta växten. Ja, vi åker där direkt. Växten ska hem. Varför blockar? Men han blockar alla som ställer jobbiga frågor. Jag pratade med Chloe förut, så jag vet vad hon gör. Just nu sover hon. Madame vill ha keso. Tusen tack för subscribe, Limpan. Du är helt fantastisk. Ja, det blir netgain. Nej, men vet du vad det blir nu? Det nu? Nu ska vi ut och fånga. Nu kan jag säga så här, drakerna ligger i någon av de här. Frågan är bara vilken. Vi ska hämta upp en. Rest in. Yes, där klippte vi henne. 10. Tar vi den här. Alltså, allvarligt. Det var bara skit ändå. Ja, det är dags att plocka med henne och dra. Nej, men på riktigt nu. Nu är det dags att ordna upp ett. Nu ska vi ta ett spel som jag vet kommer kunna ge. Nej, vi är inte hemma i lägenheten. Jag måste tänka på den här suggarörsbonus. Därför att jag har inte telefonen här. Skickar jag inte memosarna i tid så blir man, vad heter det? Man blir inaktiverad för att de märker att man inte är online. Jag kommer inte in på telefonen när det ligger hos polisen. Och därför måste man trycka dra på en flik åt sidan att man är aktiv igen. Så jag kan inte göra det. Så därför kan man inte göra det. Ja, men de har ju hållit på sådär hela tiden, Laura. De kan ändå inte få bort mig. De spelar liksom inte i samma division. NetGames, ja, men vi ska prova NetGames nu, gubben. Jag kommer sakna dig. Det är ju växten som har gjort att vi inte kan ta det här. Det är något skumt. Den här kan faktiskt ge. Den här kan ge satan. Vi kommer behöva dra en chans nu på 1800. Och sen på den här. Collect. Men vi ska ta snabba spins. Den här vi kommer behöva på nu. Ja, det är riktigt dåligt i balanter kan jag säga. Det ser inte ljust ut heller. Det ser 1,80. Men den där jävla hajen kan göra något annat. Kasta hit grejerna nu då. Så 5 spänn allvarligt. Varför jobbar inte hajen? Ja, det är 2 spänn. Kom igen nu. Det är nu det händer. Kollekta på henne. Shark. Megaladon. Gånger 100. Här är bra. Den nu. Kasta på, kasta på. Vi har 138, 150x. Den här kommer kurida på lite. 156x. Ja, men plocka på de här jävla mynten nu då. Oj, oj, oj. Vi är tillbaka. We are back. We are back in game. We are back in game. Är Lugge 25 inne? Luggen, min broder. Vinner du något, broder? Vi måste ha pengar till Monaco. Samma, broder. Jag fixar Monaco. Det behöver absolut inte vara orolig. Cashen är inga problem, broder. Jag betalar flygbiljett och allting. Boende löser vi där nere. Jag försöker bli nya Rostein, bror. Degen ska in. Här, collect igen nu. Vi kastar hit cashen. Och nu bara rasslar ordentligt här nu. Fel bonus. Det ser inte så mycket fel ut här. Det här är bra ändå. Fan, vi är tillbaka på 5 lax nu. Det är kanon. Lugga, ge mig plantan allvarligt. Det är Lugge som styr upp där nu. Vad heter kasinot? BC Game, gubben. Välkommen till Cortego när låsmed och jour. Perfekt. Nu kommer kronken. Blingling. Ja, mot Monaco. Lugga, tänk dig när vi går i Monaco i somras. Dubbla roller på armen. Bo på Flödet Hotell. Käka krabba och dricker gott jävla champagne. Och folk bara, kolla på tattarna. Man bara, de kommer brinna in. Nej, jag vet att vi är i morgon. Fan vad gött det är. Vart sitter du någonstans? Källaren. Tack så fan, Hansen. Nu då, vad händer nu? Great. Skit i det. Det här är riktigt bra. Fullt med haj och grejer då. Det är på, nu är printing time. Snart är vi på 10k igen. Ja, men jag ska bara kolla lite på hur han spelar, gubben.
Ja, bra. Spegeln ska fram. Ja, luggen. Vi går ingenstans om det inte finns spegel. Det kan jag säga direkt. Oxygen fanns inte här. Vi måste ha ett nytt spel nu så kommer krida upp och ge ordentligt. Nej, jag är inte i lägenheten hemma. Då hade ni sett växten.